Hola! Hola! Varmt välkomna tillbaka till kanalen. Till PP's paddelskola. Till PP's paddelskola, nej. Hyper såklart. Hyper. Idag ska vi spela och fila på forehandvolley. Si. All right? Vi har även med oss vår goda vän Adam Gustafsson. Så vi kommer börja introducera forehandvolley. Jag kommer visa vad man ska tänka på, hur man ska spela en forehandvolley. Och förhoppningsvis förbättra min då. Och sen så ska jag coacha Patricks och Adams. Och då kommer ni se på 3 olika volleys egentligen. Men vi alla 3 har ett mål gemensamt och det är att spela den så bra som möjligt. Häng med så ska vi visa er vad som är viktigt att tänka på. All right. Det viktigaste av allt är att ha en bra grundpositionering på banan. Jag vill inte stå för långt fram. För då står jag för nära nätet och det som kommer hända då är det att jag bara kommer blocka slagen. Kommer nästan fungera som en vindrutetorkare i vissa fall. Jag vill alltid jobba med kroppen och steget framåt. Så därför gillar jag att när man spelar framme vid nät stå lite längre bak. Så positioneringen är A och O. All right? Ska man utgå från någon stolpe eller något sånt där då? Ja, exakt. Man kan ju alltid liksom... jag brukar hänvisa till dessa 2 stolpar. Att man ska stå närmare den bakre än den främre. All right? Så att man ska egentligen stå ganska långt bak ifrån nätet. För att, om vi bara liksom... Ett praktiskt exempel. När jag väl har nätet så vill jag behålla nätet. Står jag här framme, jag kommer liksom blocka många slag. Jag kan inte möta bollen, för den kommer komma ganska snabbt. Sen är det ganska enkelt om jag nu möter Adam, att Adam lobbar över mig. Är du med? Och lobbar han över mig så har jag ju tappat nätet. Så här är den bästa utgångspunkten för att i slutändan jag är snabbare framåt än vad jag är bakåt. Eller hur? Därav så utgångspositionen här. Grunderna i forehandvolley är att man ska förbereda väl. Och det är genom att stå och vänta på bollen med split step som jag gör nu. Det här hoppet. När jag väl får bollen på forehand sen så ska jag kort förberedelse och steg framåt. Igen. Kort förberedelse, steg framåt. Stegen är alltså när bollen kommer så har jag gjort ett split step. Bollen kommer på min forehandsida. Jag vrider över kroppen. Är ni med? Vrider kroppen, behåller racketen framför mig. Och därefter så följer jag bollen framåt. Där har ni... Så det är inte så mycket armen utan det är mer kroppen som följer? Exakt. Får jag en snabb boll, då är det ett kort steg fram. Får jag en långsammare boll, då kan jag ta ett längre steg och då sätta mer tryck på bollen. Så att jag ska alltid anpassa det steget jag tar framåt, men jag ska alltid ta motsatt ben framåt. Så forehandvolley, vänsterbenet fram. Och det spelar ingen roll om jag står på backhandsidan eller forehandsidan. För att står jag här så tar jag ändå steg fram med vänsterbenet. Det som är viktigt, som många glömmer, det är att när bollen kommer så vrider jag över kroppen, men jag behåller racketen framför mig. Dra inte bak racket. Det var en tränare som sa till mig att man ska alltid kunna se racket. Man ska alltid kunna se racket och racket får aldrig vara bakom öronen utan framför öronen. Så när bollen kommer, behåll den framför, nära kroppen. Och sen så styr vi fram bollen. Och det gör vi. Styrkan i slaget kommer från benet och tajmingen. Adam, ge mig lite forehandvolleys. Kort och kompakt hela tiden. Enkel sving. Sidan, steg framåt. Sidan, steg framåt. Så att steget framåt är alltid dit du siktar. I detta fallet så siktar jag cross. Det innebär att mitt steg framåt måste vara ditåt. Skulle jag sikta ditåt, då tar jag steget ditåt. Siktar jag ditåt, tar jag steget ditåt. Är ni med? Att kroppen följer bollens riktning. Likadant med kroppen. Går bollen ditåt, då fullföljer jag även svingen ditåt. Racket går ditåt och kroppen går ditåt. Siktar jag åt andra hållet, går racket ditåt och kroppen ditåt. Kroppen och racket, allt ska följa varandra. Och det är likadant oavsett om jag spelar forehandvolley från den sidan eller denna sidan. Grabbar, nu ska ni visa mig era forehandvolley. Okej. All right, Adam, vi börjar med dig. Alla dina forehandvolley ska gå ner hitåt mot motståndarens fötter, all right? Sök bollen och möt bollen. Där ja, kommer nästa. Bra, nästa. Där ja, steg framåt, vrid kroppen. Där, racket framför dig hela tiden. Bra. Racket framför mig och exakt. Och steg framåt. Där ja. Kliv in med högen. Där ja. Sista 2.
Bra! Där ja, bra. Bra Patrik. Yes, Patrik, din tur. Dina forehandvolley ska gå ner där, krossen. Där ja, fortsätt. Bra. Följ med kroppen, perfekt. Där ja. Riktigt bra. Fortsätt. Perfekt. Sista 2. Mycket fina volleys. Bra. Perfekt, strålande. En liten justering här Adam. Ibland när du spelar din forehandvolley så var försiktig så att du inte bryter slaget. Är du med? Bryt inte handleden i volleyn. Så att det ni ska tänka på är att även om jag vill sätta spin på bollen, backspin på bollen, så får jag får inte mer spin eller jag får inte ut ett bättre slag av att bryta handleden. Det här kallar jag bryta slaget. Är du med? Så när ni ska spela djupt en tung volley, håll handleden stilla och släng den framåt. Är ni med? Så att volleyn i sig kommer gå snabbare och tyngre om ni låser handleden, har kort förberedelse och så fullföljer ni framåt. Där istället än att bryta handleden och få mer spin på bollen. Det är skillnaden från att spela tungt och spela snabbt. Är ni med? Ni vill spela tungt och snabbt och inte bara med massa spin. Så om vi tar Adams forehandvolley igen så zoomar vi in i den, alltså slow motion. Fram. Bra. Släng racketen framåt, snyggt. Racket framför dig hela tiden, där. Bättre där. Kort förberedelse, bra. Där ja. Bra, framåt. Där ja. Sista 2. Yes, vrid över kroppen. Där, vrid över kroppen och håll racket framför dig. Bättre. Sista. Där. Där spelar du tyngre. Och där fick vi se en volley från Adam som är tyngre och snabbare. Vilket gör det mycket svårare för motståndarna att försvara sig. Patrik, vi kommer göra ett litet test på dig här nu. Aha. Jag kommer variera lite bollar. Du kommer få olika volleys. Ja. För det är ganska lätt att få en perfekt volley när man får perfekta bollar. Så nu kommer jag göra det lite trixigt och då kommer vi se hur Patriks forehandvolley ser ut och vad vi kan förbättra. Bra, fortsätt. Där sidan till. Där ja. Använd vänsterarmen, bra. Ner i benen, snyggt. Bra Patrik. Kommer. Där ja. Bra! Vad gjorde Patrik där som var väldigt, väldigt bra? Jo, det är att han anpassade sina volleyslag efter de bollarna han fick. Ett exempel är ju att man kan få en lös volley under nätkanten, va? Det man absolut inte får göra då, det är att man inte får börja svingen här uppe. Jag tror vi tränade på det. Jo, men precis. För ett tag sedan. Och det är liksom, får jag en låg boll då kan jag inte börja här uppe för då kommer jag sätta så mycket skruv på bollen att jag är tvungen att gå upp, va? Och det är ingen bra volley. Så att får jag en låg boll, det jag vill göra är att göra det enkelt för att fortfarande behålla en bra hastighet på volleyn utan att den blir för långsam så att de kan attackera den. Spela den neutralt och fortfarande hålla den lågt över nätet. Och det gör jag enklast genom att om jag får en låg boll, att det första jag gör är att jag går ner. Förberedelsen och svingen börjar därifrån och jag svingar egentligen framåt. Jag ska bara visa vad man ska göra om man får en låg boll. Att jag går ner direkt, där ja. Ner direkt. Och då kan jag fortfarande placera bollen lite vart jag vill utan att jag får en för hög boll över nätet. Och jag kan även vinkla, men jag kan även spela det djupare utan att få så mycket höjd över nätet med bollen. Så att jag fortfarande håller spelarna långt bak i banan. Nu ska vi testa och spela samma sak på Adam. Se om han sköter sig lika väl. Nu kommer jag variera. Var med nu, håll igång fötterna. Bra. Är ni hög? Yes. Bra, kom en snabb. Bra, kort sving. Där ja, kort sving. Där ja, får en låg. Bra, låg. Där ja. Jag hade tid, precis. Exakt, så att alla bollar som är över nätkanten, de kan du sätta fart på bollen, vilket Adam är otroligt bra på. Så att alla bollar över nätet, då kan ni börja högt upp, racketen fortfarande framför kroppen och så accelererar ni framåt. Alla bollar under nätkanten, viktigt att hålla en enkel förberedelse, en flackare volley med mindre skruv och bara lägga över den och placera bollen.
och bolla över nätkanten. Där kan ni faktiskt göra lite vad ni vill. Får ni en hög boll här då kan ni ju faktiskt smälla till den flakt och trycka till den. Eller att ni bara sätter spin och får med i kroppen. Så att alla bollar under nätkanten, kom ihåg. Spelar den flack, alla bollar över nätkanten, då kan ni borsta till den. Men kom ihåg, ni vill spela med tyngd och hastighet om bollen är ovanför nätkanten. Bryt inte handleden. All right? Lås handleden och så releasa framåt. För att summera forehand, det viktigaste är att ni har liksom en stabil utgångspunkt. Som ni ser jobbar han brett med fötterna. Split step. Och därefter vrid upp överkroppen, racket framför kroppen som ni ser här. Och är bollen över nätkanten, då kan vi borsta till den. Vi låser handleden och releasen är framåt. Där ser vi den. Är ni med? Får ni en boll under nätkanten, då spelar vi en kort förberedelse, flackade volleys och egentligen bara styr den framåt. Där har vi sammanfattningen för en perfekt forehandboll.